Ja, vi står här nu med Nisken här på Sundsvalls slalombacke. Vad gör du här, Nisken? Ja, du. Det frågar jag mig själv. Ska du köra snökanoner? Jag ska vakta snökanonerna i natt. Vad trevligt. Du har gjort förut, va, här backen? Ja, det har jag gjort någon gång förut, ja, men... För du är ju just nu i Sundsvalls slalombacke. Jajamän. Och ska vakta där uppe. Jajamän, jag ska ta hand om dem som bor, de bor i mina barn. Ja, bra. Men först ska du åka på ispmaskin, va? Jajamän, det här ska bli härligt. Trevligt. Ja, men välkommen in. Tackar. Ja, men sitter vi här med Nisken igen då i pismaskin och... Har du åkt pismaskin förut, Nisken då? Inte en sån här fin än. Det har du inte? Jo, jag provkörde en sån här i år förra våren. Du gjorde det? Ja. Var det trevligt? Ja, fy fan. En sån här skulle man ju haft i Norge också. Ja. Du, hur går träningen med slalomen karriären så då? Ja, du. Jag tycker den går bra, ja. Bytte lite mjukare skidor i slalom. Tycker att de funkar mycket bättre i spåren. Vill ligga kvar lättare. Ja, just det. Sådär, jag ska... Ja, om vi ska ta lite material. Jag ska ta och kolla in pjäxorna. Jag tror att de kan vara lite för aggressivt inställda. Ja, just det. Så att jag ska försöka få dem lite tamare så kanske jag kan komma upp på kant lite bättre. Ja. Sen såklart... Jag tycker det går bättre och bättre faktiskt. Jag är rätt trögstartad. Du är det, va? Men sakta men säkert. Jag tycker det, jag börjar få till åkningen rätt hyfsat faktiskt på flacka ytorna. Det jag tycker saknas är att jag hinner inte riktigt släppa på. Nej. Jag hinner inte släppa skidorna. Då tränar du på det här efter då? Absolut. Bra, tack.